Tjena. Hörni, showtick.se, Peppe Bergström heter jag. Jag står här i kylan utanför Hamburger Börs tillsammans med ett gäng förväntansfulla gäster som ska in och kolla på premiären av Jill Jonssons egna krogshow. Hörni, vi kör. Jag står här med Sonja Aldén, eller hur Sonja? Hej! Ja, det stämmer. Hej! Hur mås det idag? Det mås väldigt bra och jag är väldigt laddad och förväntansfull. Jill Jonsson är en av de absolut i särklass bästa artister jag känner till. Hon har aldrig gjort mig besviken, hon har bara gjort mig mer och mer imponerad varje gång. Så jag har ganska höga förväntningar och ja, de infrias alltid. Hur mås det? Bra faktiskt, ja. Förväntansfull, har du några förväntningar på kvällen? Ja, alla gillar Jill. Såg programmet, tv-programmet igår och blev faktiskt väldigt överraskad, glad över hur bra hon är och hela programmet. Fint program. Ja. Jo, vill du hälsa gänget någonting där bakom, Jill och hela gänget? Är de nervösa? Vänta, vänta. Ja, de är lite nervösa. Ingenting att oroa er för, kommer bli jättebra. Kick ass, ha så himla roligt. Så var det själv. Och ha roligt, det är det viktigaste. Break a leg, ha kul, för det ska jag ha. Jag vet att Jill är lite nervös för dansen, men jag tror att hon kommer fixa det galant. Sången är, vet man ju, det är inget problem. Är det första gången du är här? Nej, jag var faktiskt här med min andra rymdfärgbesättning. För vad blir det, 4 år sedan. Det var en jätteupplevelse. Sådär ja, men då var ju inte Jill Jonsson här och sjöng för er, eller hur? Nej, det var hon inte, så det här blir ju speciellt. Ja, jag har ju både väldigt höga förväntningar och egentligen inga, för jag har aldrig sett Jill Jonsson live. Jag är väldigt nyfiken på vad hon ska leverera live ikväll. Så som sagt, både höga förväntningar och egentligen inga. Vad kan hon röra sig? Jag har ingen aning liksom. Det återstår ju att se. Jag har varit på Hamburger Börs så många gånger, kom jag på när jag kom hit. Och det är sällan jag varit så förväntansfull, för att Jill är så begåvad på så många olika sätt. Och jag vet att hon lämnar inget åt slumpen, så att jag har höga förväntningar. Hej! Jag vet att hon är en fantastisk sångare. Jag tycker att hon är också fantastiskt rolig. Så nu väntar jag bara på den här extra kryddan att se henne dansa. För det kan jag inte riktigt komma ihåg att jag har gjort. Och allt hon tar i blir ju bra. Så att jag tror säkert att det kommer bli jävligt bra. Ja, jag har väl inte så mycket förväntningar. Jag gillar ju alltid grym. Hon är ett megaproffs liksom. Och så att jag ska bara sitta och njuta. De tunga molnen drev iväg med vind. Hur mår vi ikväll? Jättebra. Hur mår Jill ikväll, vet du det? Skitnervös. Du har ju gjort några premiärer här, eller hur? Ja, jag har gjort några sedan början av 80-talet, så det har blivit en hel del här. Det ska bli väldigt spännande att se hur hon gör en krogshow, för jag har ju bara sett konserter tidigare. Och varit lite inblandad ibland med lite kläder till henne och så som jag har gjort. En ängel flög förbi. Country eller slager Jill? Det är en kombination av en artist som bjuder på hela sitt artisteri och där paketeringen avser att förhöja hennes musikalitet och hennes artisteri. Det är väl lika delar jordnära, hård, raw country från den djupaste av södra USA, blandat med lite slager och blandat med nya moment. Du är ju etablerad musikalartist, du har gjort Spam a lot. Ja, det är det jag har gjort. Ja. Men du vet hur det är att stå bakom en ridå, så kan vi säga. Ja, verkligen. Jo, jag kan verkligen sätta mig in i det och stå och vänta och vara nervös. Hur tror du Jill känner där bakom just nu? Jag är väldigt, väldigt förtjust i Jill. Och jag tror att hon har nerver av stål. Ja, jag förväntar mig en riktigt ösig föreställning. Och en favoritlåt? Crazy in Love, såklart. Alltså, det är ju hennes. Och jag tänkte, eftersom du har gjort musikal, är det någonting du vill sjunga tillsammans med mig om du... Inte om jag slipper, men om du... Har du någon favoritlåt som du önskar få höra ikväll? Jag vet inte om du har någon sån här jättefavoritlåt. Alltså... Våran duett, Kommer tid, kommer vår, att hon... Janne, kom upp på scenen och sjung med mig. Så sjunger vi den tillsammans.
och sen så dansar vi. Nej, det är så många. Nej, oh, det är någon som jag... Oh, nu satte du mig på pottan, det borde jag naturligtvis ha. Men jag har alltid älskat Desperado när hon sjunger den. Jag vet inte om hon gör den ikväll, men det är en så här... Det finns ingen som gör den som Jill Jonsson. Lite extra förtjust. Vad heter den nu då? Crazy in Love just nu. Ja. Det känns ganska träffigt. Jag är så dålig på titlar, jag kommer inte på det. Jag hoppas att hon kommer framföra en låt som jag faktiskt har varit med och skrivit tillsammans med Lina Gibson. Ja, men det är väl den som jag själv gjorde kläderna till i så fall, det är Crazy in Love. Men jag tror att du kommer känna igen den när du hör den, och du kommer nog få den ikväll, tror jag, med. Hej, Andreas Lundstedt. Hinner vi äta? Petra Mede och Lina Hedlund. Alcazar. Petra, vad har du för förväntningar på kvällen? Enorma countryförväntningar. Kan vi berätta om Petra Medes strumpa? Ja. Det här är Petra Medes strumpor. Plural. Jag älskar hela Jill, så att alla låtar är mina favoritlåtar. Jag tycker hon är en av våra främsta sångerskor. Och tänk om man vore som Jill och bara ville sjunga en genre, country. Okej, håller du på att svimma nu? Mina ben håller på. We're crazy love. Oh, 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 oh. Det är en gammal goding, men jag har så mycket minnen från det året 2000. Gratulerar till premiären. Tack så mycket. Hur känns det nu? Jag är väldigt lycklig och väldigt nöjd och glad och väldigt trött. Det förstår jag. Höll premiärnerverna? Ja, absolut. Jag gjorde av med dem redan för några dagar sedan. Hur känns det att ha en egen krogshow? Alltså, det är ju liksom pricken över i, grädden på moset. Allt det där som man liksom har velat göra i sitt liv i ett. Så att jag är ganska stolt. Lilla Ängelholms-tjejen står här idag. Jag förstår det. Gratulerar och ha en fortsatt trevlig natt. Detsamma, tack. Det är dags för mig, Peppe Bergström, att dra vidare. Vi ses på showtick.se. Wave crazy love.